Hej! Jag heter Elisabeth Gunilla Andreasson Andreasen, Och I år ska jag tävla i Melodifestivalen i Göteborg. Och Mitt bidrag heter Vaken i en dröm. När jag var liten ville jag bli stjärna. Och Jag kan väl säga med gott samvete att det har jag blivit. Nu är det inte jag som ska kalla mig för stjärna, men nu är det så många som har gjort det, så jag kan faktiskt säga det. Min favoritmaträtt? Jag är ju en typ som älskar att laga mat och det gör min man också. Vi lagar väldigt mycket god mat. Men jag är väldigt glad i, för det första husmanskost, men så älskar jag de exotiska rätterna. Thaimat, sushi. Jag är rädd för att bli sjuk faktiskt. Det är inget kul. För då blir man liksom frihetsberövad och då får man, kan man inte göra allt det där som är gott i livet. Det är jag rädd för. Om jag vinner Melodifestivalen? Ja, för det första är det helt otroligt kul att göra det en gång till. Men det som är kul, det är om jag går till en internationell final igen i år. Då är det femte gången jag är med i en internationell final och då blir jag världsmästare faktiskt. Dag efter dag, på gång, ga steg för steg Okej, okay. du har väl inte missat det? Om du klickar på min autograf där nere så kan du printa ut den.